Men nu förtjänar det ett högtidande minnet av Engelbrekt. Han dog för vårt land. Han vann kampen för fäderneslandet, för omtanken om sin personliga säkerhet. För en sådan sak krävs mod och offervilja. Detta är egenskaper som krävs idag mer än någonsin i dagens Sverige. I dagens allmansland har man velat beröva oss svenskar allt väsentligt. Frågan är hur en ung svensk som växer upp i dagens Sverige ska kunna känna hopp och tilltro till sin framtid. Hur ska man kunna känna optimism för att växa upp i ett samhälle där arbetslösheten säger en att man inte behövs? Hur ska man kunna känna stolthet när man hela tiden får veta att vi svenskar inte har någon egen kultur, inget att vara stolt över? Dessa gulliga kulturberikare så vi får in 70-80 000. Jag vet absolut ingenting om verkligheten, liksom våra kära riksdagsledamöter, därför att sanningen inte intresserar dem. De har ju sitt på det torra. Det kommer en dag, men det kommer en dag. Vi ska krossa förljugenheten och politiken ska inriktas på att bygga en sann välfärdsstat för det svenska folket. Krypandet för främlingar och EG-byråkrater ska upphöra. Många av de landsförrädare som vi längtar att föra upp räkningen med. Anna Lindh är en, hon som genomdrivit att vi sverigedemokrater inte ska få hyra offentliga lokaler i Stockholm. Nu håller man på och myglar och fifflar. Svenskarna vet att de flesta kommer inte ens att ha ett utanför, som ni minns ändå februari. Så får samtidigt ett terroriststämplade KKK hålla möte inne i lokalerna, liksom etiopiska kommunistpartiet med fler. Men tyvärr så bryr sig väl de flesta svenskar inte ens. Det viktigaste i svenskens liv, det är om han eller hon ska finna nattbåt med disket, eller så vid bingolotto på lördagskvällen, eller hockey-VM. Vi väntar i den nationella befrielsekampen, ung som gammal. Vi håller på att
att bygga en folkrörelse med nationalismen som ledstjärna. Vi växer nu starkt och visar inte upp sin utrymme idag att detta är sant. Det är inte härligt att det är så många som har samlats här idag. Svenskarna, desto mer uppenbart är det vilket val man har. Så ska jag svara ännu en gång, en gång för alla, vad vi Sverigedemokrater vill. Sverige ska återbli svensk. För att åstadkomma detta, ska vi tumma Rinkeby? Vi ska tumma Tensta. Vi ska så att laglöshet och otrygghet för att grassera. Man har urholkat demokratin, lärare som indoktrinerar sina elever på skolorna, åsiktsmonopol i massmedia där oppositionella beljuks och förtalas, stora partier som sitter och hymar sig själva på skattebetalarnas bekostnad. Ja, exempel på förljugenheten som råder idag är många. Kommer ni till exempelvis ihåg hur för några år sedan Billy Butt togs fram som ett exempel på våra käcka, trevliga, nya svenskar. Han skickades till Kimsta för att läxa upp de okunniga rasisterna som inte förstod någonting. Ivrigt påhejad av före detta stalinistkommunisten Annika Hagström. Han utnämnde sig själv till en bättre och mer äkta svensk än vad alla andra svenskar var, som han sa. Han har också utnämnt sig själv till ett utmärkt exempel på hur invandrarna berikat Sverige. Det är sant! Han är ett utmärkt exempel på hur invandrarna har berikat Sverige. Eftersom han har dömts för sina 9 våldtäkter, ja hur var hemskt. Det skulle inte förvåna mig om han snart blir utnämnt till årets svensk. Viktiga poster inom lärarkåren, journalistkåren och andra viktiga positioner. Vi Sverigedemokrater, vi nationalister, vi har endast oss själva att lita till. Men våra led fylls på med all starkare kraft. En mäktig flodvind av heligt svensk draperi ska strömma fram, frammanat av fosterlandskärlek.
i den väldiga och för vårt land avgörande kamp som vi nu står inför på 90-talet, så kommer varje svensk man och kvinna att ha ett ansvar, en plats att fylla i den nationella befrielsekampen. För varje som sviker så lyser en lucka tom i vårat led. Svik ej, bli en av dem, ej en av dem som sviker på grund av feghet eller bekvämlighet. Sann patriotism som nu krävs, som måste genomsyra varje svensk i sitt hjärta. Det fanns hos Engelbrekt Engelbrektsson. Det är därför vi är här idag, för att högtidlighålla minnet för en man som dog i sin kamp. Som dog i kampen för vårt land, för dess överlevnad och för att det skulle bli frias från dessa utländska inkräktare då som nu. Han dog i den kampen. En annan man som också kämpade för vår fosterland var Gustav Vasa. Här har vi den sanna föredömen för den uppväxande ungdomen. Här har vi den bättre föredömen i de personer jag just har nämnt. En Alexander Bard, en Jonas Gardell, en Robert Aschberg och allt vad dessa äcken. Man en dikt som jag tror passar bra som en avslutning på mitt tal. Man skrev så här om Gustav Vasa: nu leker sommar kring en stad. Vi tror att en vid myr och flor, vår uppbrottsling, kan dåna god om onda tecken sia. Blås då på nytt från Mora strand, du friska Norden, som vårt land kan rena och befria. Som älskar vårt land, som älskar vårt kära Sverige. Och det är naturligtvis vår älskade nationalsång: du gamla, du fria. Du gamla.